Ja, välkomna hit till säsongens sista filosofiska salong. Vi hoppas att vi har kunnat inspirera många av er där hemma att prata om de stora existentiella och filosofiska frågorna, för det är ju så spännande. Det finns ju inga självklara svar nämligen. Dominika Persinski, PR-konsult som har varit här tidigare. Alltid. Och tävlat, höll jag på att säga. Det är ingen tävling där, det är som är så skönt tycker jag. Gud vad skönt. Och Claes Eklund. Jag är alltid till din chans. Ja, det är jättebra. Claes Eklund, och ni har suttit här ihop. Ja, faktiskt. Ekonom och författare, och ni pratade förra gången, kommer jag så väl ihåg, om vackra människor har ett lättare liv, blir mer älskade. Och tjänar mer pengar. Och tjänar mer pengar, ja. Ja, upp till en viss nivå tror jag vi har kommit fram till. Sen rullar det ut för när man är för sig. Men det var förra gången. Mm. Nu har vi ett nytt ämne faktiskt. Och då undrar jag, är ordet alltid fritt? Och jag tänker lite grann på Svenska tryck- och yttrandefriheten som faktiskt firar 250 år. Jag vet inte om man ska säga att det är en lång eller kort tid, men ordet har ju i alla fall inte alltid varit fritt, så mycket kan man konstatera. Och då är det ju ett ansvar kring det här också naturligtvis. Och vem vill börja? Är ordet alltid fritt? Men det är ju rent juridiskt så är det ju inte helt fritt. Det finns ju en massa förbehåll i det också. Du får ju inte hetsa mot folkgrupp, du får inte förelämpa människor och förtala människor. Så det är reglerat. Och det är väl mer reglerat i Sverige än låt oss säga i USA till exempel. Så är det flera förbehåll i Sverige. Är det bra? Jag vet inte. Jag har inte bestämt mig. Jag har förstått att det är på det viset. Mm. Jag kan tycka att det är en svår fråga. På sätt och vis så tycker jag att människor ska tåla och höra det mesta. Och att man måste göra en distinktion mellan ord och handling. Där handlingen är kriminell, att skada en annan person. Men att uttrycka sig rasistiskt. Jag kan ta ett eget exempel. Jag är judinna. Mm. Och man behöver inte liksom googla på sig själv jättemycket för att komma till såna här sajter där folk inte gillar judar, där man dyker upp och sådär. Blir jag ledsen? Nej, det bekommer mig inte. Skulle jag bli ledsen om någon av de här människorna ville slå ner mig på stan? Ja. Och det är en väldigt stor distinktion. Men där finns det ju faktiskt tydliga regler att man inte kan uttrycka sig hur som helst mot folkgrupp till exempel. Ja, men jag orkar inte polisanmäla så. Nej, jag förstår. Jag tror inte att en sån polisanmälan skulle leda till någon vidare action heller. Men innan jag fortsätter, jag tycker det ändå är värt att säga att det var 1766 som Sverige faktiskt som det första landet skrev in pressfrihet i grundlagen, och det är ju rätt speciellt. Och kom ihåg att Sverige på den tiden var en monarki, en ståndssamhälle där överheten hade makt och där det tidigare var förbjudet att tala illa om överheten, och så plötsligt blev det tillåtet inom vissa ramar. Med satir och teckningar var ju väldigt mycket. Det är fantastiskt. Då. Och det är en tradition vi ska vara stolta över. Mm. Idag, jag tycker det är rätt att hets mot folkgrupp är förbjudet i lag. Samtidigt tycker jag i övrigt att man ska kunna tala om nästan vad som helst, precis hur som helst och var som helst. Det tycker jag ingår i tryckfriheten och yttrandefriheten. Och sen tycker jag det är uppenbart att idag så har ju väldigt många fler människor möjlighet att yttra sig och sprida det de tycker och tänker via sociala medier. Så aldrig tidigare har väl så många gynnats av att kunna utnyttja yttrandefriheten som idag. Mm. På gott och ont. Ja, och samtidigt är det ju som sagt att mycket av det som sägs är ju inte lagligt. Men det går ju inte att efterleva eftersom folk helt enkelt är anonyma. Oavsett lagen så säger folk saker som inte är lagliga. En sak som jag då, eftersom jag har bara varit forskare och jobbat med siffror och såna här saker, så något som stör mig men som inte går att förbjuda, det är ju vad man ska kalla för faktaresistensen på sociala medier nu. För att folk kan säga precis vad tusan som helst och hävdar att var och en har sin sanning och ingenting är sanning, ingenting är objektivt. Och det där är ju, tycker jag, livsfarligt på sikt för debatten, för sakkunskaper. Och det sprider sig högt upp. Titta på den amerikanska presidentvalskampanjen där en av kandidaterna kunde säga nästan vad som helst, hur hårt och brutalt som helst. Och det spelade ingen roll om han hade fel. För liksom, nej, det var till och med så att han hade en bombmatta. Nej, det lades fram fakta att han hade fel, men det spelade inte heller någon roll. Ja, framförallt efter valet så är det som att det aldrig har sagt. Jag tycker att det är ju det här med ordet att jag tycker att du ska kunna säga precis vad du vill. Jag är beredd att dö för din rätt att få säga det som man brukar tala om. Men det är ett ansvar som följer med det som jag tycker lite grann har försvunnit när det gäller nätet. Ja. Dels är det anonyma. Men förr var det så att man kunde stå upp och säga saker eller skriva saker, men man var ju inte anonym. Nej.
på samma sätt som nu. Och då har man tappat den här ansvarsdelen som är så viktig i yttrandefriheten. Men ska vi inte kunna leva med den då? Det är det jag menar. Ja, det är en fråga. Hur mycket man tar åt sig på något sätt väljer man själv. Och återigen distinktionen mellan ord och handling. Men om man kan vinna ett presidentval genom att säga saker precis, man inte menar. Ja, eller ja. Säga saker som inte ens är sanna eller som inte det finns någon som helst sanning i. Och det spelar ingen roll. Då är man ute i ett helt annat landskap, tycker jag. Ett obehagligt landskap. Ja. Men det där som du sa om ansvar, det tycker jag är otroligt viktigt. Alltså, jag tycker man ska kunna säga nästan vad som helst, om vem som helst, hur som helst. Utan liksom kränkningar och alltså hets mot folkgrupp och sådär. Men man måste också förstå när man säger det att någon annan kan bli förbannad och ha rätt att säga emot. Ja, ibland... det är precis så jag tycker också. Du äger ju, precis som jag äger förolämpningar mot dig så äger ju du din reaktion, så att säga. Men om du då inte vet vem som säger det så blir det ju något helt annat. Ja, då kan jag välja att ta en kopp kaffe eller ringa en kompis eller vad som helst. Liksom. Jag väljer fortfarande hur jag reagerar. Fast det är inte så enkelt i den stora världen med debatterna. Ta återigen presidentvalskampanjen eller sociala medier, debatten om invandring, rasism och så vidare. Det går inte alltid att bara liksom ducka. Du kan göra som individ, men för samhället som helhet och den demokratiska diskussionen så är det viktigt att några står upp och säger emot. Ja, men om man tar ditt gamla hemland Polen, så ser man ju att man då avsätter chefer inom public service för att man tycker att de har förmodligen fel åsikt. Ja, men där ser man ju vad som händer när yttrandefriheten inte är skyddad. Men Polen är alltså ett i grund och botten ärkekonservativt land. Och ibland så svänger pendeln lite grann åt det mer liberala hållet. Just nu svänger det faktiskt åt andra hållet där. Så att jag är väldigt orolig för vad som händer i mitt gamla hemland. Så jag tror att de flesta polacker som bor i Sverige är. För det är väldigt svårt för oss som inte har bott där på många år att relatera till vad som händer. Och det ligger väldigt nära oss geografiskt. Och det är extremt liksom reaktionära krafter som absolut då inte är yttrandefrihetsfrämjande eller åsiktsfrihetsfrämjande eller någonting. Och då ser man hur skört det. Alltså, det kan gå väldigt snabbt. Polen är ju inte ensamt. Du har samma tendens i flera länder i Östeuropa, Ungern, Ryssland i viss mån. Kina ska vi inte tala om och så vidare och så vidare. Så att jag tycker det finns en ganska obehaglig trend mot vår form av yttrandefrihet runt om i vår nära grannskap idag. Jag tänker också det pågår ju på något sätt två parallella sanningar i det här. På ett sätt så kan man ju idag, som du säger, säga exakt vad som helst och komma undan med det, liksom faktaresistens och så. Och å andra sidan har vi också det här, den andra liksom parallella trenden är där människor ska lägga band på sig och inte uttrycka liksom uppfattningar på... I Amerika pratar man om trigger warnings, man ska liksom förvarna någon innan man tar upp ett obehagligt samtalsämne för att den människan inte ska ta illa upp. Man ska ha liksom kränkningsfria zoner också inom utbildning där elever och studenter kan gå och vara helt säkra på att ingen utsätter dem för en politisk uppfattning som de inte delar. Så båda de här två trenderna pågår helt parallellt med varandra. Och de är sinnesrubbade, båda är sinnesrubbade. Och någonstans där man själv tycker att man är en ganska normal och balanserad människa och tycker man kan säga vad för skit som helst inom rimliga gränser så att säga, så finns det inte plats för sådana där, liksom, man känner sig liksom lite anakronistisk i... Jag tycker man har mycket att lära faktiskt. Du har ju varit i politiken och av politiker. För jag har ju bjudit hit under hela säsongen politiska motståndare som gillar varandra. Mm. Privat, de går och fikar. De gillar verkligen varandras personligheter och uppskattar det. Men de är jättetuffa i debatterna. Och det tycker jag är... De tränar ju att skilja sak från person. De som inte gör det, de går inte så bra för faktiskt. Nej. I USA har ju folk i sociala sammanhang helt slutat diskutera politik. För att liksom inte ens på en middag råka säga någonting som upprör den andra. Men om man tänker så här, reglerna för polite conversation. Det finns ju liksom saker man inte ska prata om. Man ska inte prata politik, man ska inte prata religion och man ska inte prata sex. De tre enda sakerna som egentligen är roliga att prata om. Men man ska ju... kul då? Ja, exakt. Men det vet du, det ska man får prata lite om väder. Och, du menar i de här sammanhangen där man börjar dra åt? Där folk ska umgås på ett trevligt sätt. Ja. Prata om börsen, säger ekonomen. Det kan bli laddat. Fast tråkigt, ja. Ja. Men är ni så där på middagar att ni undviker just de här områdena där man så väldigt tydligt tycker? Knappast. Nej, det jag kan tänka mig. Och inte du heller.
Men det är rätt vanligt. Ja, man börjar alltså, det Dominika tog upp här om trigger-free zones i utbildningen är ju fruktansvärt. Alltså, människor och ungdomar ska ju gå på högre läroanstalt för att lära sig diskutera, möta argument och, och istället då bara skära bort det som är kontroversiellt. De vill inte bli utsatta för åsikter som inte motsvarar deras egna. Ja. Vad får vi för politiker då? Om man tänker... Vad får vi för ungdomar, tänker jag? Ja, dels ungdomar, men också politiker. Överkänsliga varelser. Ja, och också politiker tycker jag, där man inte vågar tydliggöra skillnader, utan man får liksom mycket... Nu har vi ju sett sådana här personangrepp. Jag tror den risken är inte särskilt stor. Jag tror att den stora risken när det är politiker, det är den mediegranskning och sociala mediegranskning som gör att de som går in i politiken i framtiden kan... Det, antingen är det Moder Teresa som är helt fläckfria och rent bagage. Eller också är det folk med noshörningshud som ingenting biter på. Det liksom, så att det blir svårare och svårare för vanliga, förnuftiga, diskuterande människor att vara i politiken idag. Det tror jag. Och även på en middag, tycker jag. Vad går du på för middagen? Nej, jag menar ju det. Man måste ju passa sig så mycket, tycker jag. För att man gör du det? Nej, jag, som sagt, jag gör vad det. Händer när du tar upp? Man frågar ju väldigt sällan någon, vad röstar du på? Det är ju heligt i Sverige. Den frågan ställer man ju inte. Nej, men man kan ju man kan ju ställa den på många andra och mer subtila sätt. Men varför kan man inte ställa den rakt ut? Det är väl intressant egentligen? Ja, det är faktiskt sant. Ja. Men det är någonting det är som folk belägger sig själva med. Fråga. Men det där, så var det ju inte riktigt förr. Därför att när den politiska skalan domineras höger-vänster, så visste man ju rätt ofta om någon person var vänster eller höger, och så kunde man diskutera höger-vänster-politik. Men idag, på ett trivsamt sätt. Ja, trivsamt, inte alltid, men i alla fall öppet. Idag är det många andra frågor som skär rätt igenom, till exempel om migration, där då människor har mycket otroligt starka uppfattningar, och vi vet att det blir bråk om dem ofta. Mm. Och då kanske man helt enkelt bara backar och säger ingenting. Men jag tror att väldigt negativa sentiment, som ett motargument till att folk säger vad för skit som helst utan att det får några som helst konsekvenser, så tror jag också att mycket liksom dåliga sentiment har sin grund i hemlighetsmakeri. Att folk inte säger och uttrycker sig av sitt hjärtas fria lust. Att man, och någonstans tar det vägen istället. Någonstans tar de känslorna vägen. Och hemlighetsmakeriet är dåligt för Vi får hoppas att vi har främjat yttrandefriheten här nu. Jag passar på att svurit extra mycket också här under. Tycker jag är viktigt. Nej, det får man inte göra. Men nu ska vi prata om den största faktiskt nu på säsongens final här. Den största av alla filosofiska frågor, nämligen vad är meningen med livet? Ja, jag sitter här med Claes Eklund och Dominika Persinski. Vi pratar, eller ska prata, om en av filosofins största frågor, nämligen vad är meningen med livet? Och jag kan väl säga till er också att allt detta ni ser kan ni också höra på vår podd och de andra filosofiska salongerna också. Ja, vem vill börja med denna fråga? Jag kan säga så här. Jag tror inte att livet har någon som helst mening. Jag är nihilist och tror att vår tillvaro är fullständigt meningslöst. Det finns inget högre syfte med den eller någonting som händer efter vårt frånfälle. Och därmed kan jag också lämna över ordet till Claes som har... Men får jag fråga... Så behöver jag inte säga. Men hur är det att gå på morgnarna då, när man tycker allting är bara att livet egentligen inte har någon mening? Ja, det är det som gäller att hitta liksom, att man tycker om livet trots att man tycker att det är fullständigt meningslöst. Att man, idag tyckte jag att det var roligt att gå hit, för att jag tänkte att jag skulle få sitta i sminket i 2 timmar och träffa dig och träffa Claes. Och jag tycker det finns något som motiverar att man går upp varje morgon. Men att den finnas stora meningen med ditt liv, den ser du inte? Nej, jag tror jag bara liksom, man lever och sen dör, men så får det vara bra med det. Är det en bra inställning? Känns det bra att ha den? Jag tror att det är den mest realistiska inställningen. Mm. Jag önskar att det inte vore så. Jag önskar att det kommer liksom fairy godmother på slutet och lovar den guld och gröna skogen i en slags efterliv om man har skött sig och varit snäll. Vilket man ju har relativt sett skött sig och varit snäll. Och sen så, men jag tror har du verkligen skött dig? Ja, det tycker jag. Jag misshandlar inte folk. Nej, jag rånar ingen. Jag sköter mig ganska bra. Och du har sett till att livet fortsätter genom barn? Ja, men de ska ju också drabbas av detta öde som... Det är en rätt sorglig tanke. Du ser liksom döden hela tiden när du ser livet? Ja. Slutet? Ja. Ja. Ja, och därmed slutet på meningsfullheten, så att säga. Ja. Så du får prata om det, för jag har inget mer att säga. Nej, jag förstår det. Det där är en ganska ovanlig syn, tror jag ändå. Om jag får dosera lite. Så det finns väl 3 huvudsätt att förhålla sig till den här frågan om meningen med livet. Det ena är då,
zoologer och biologer och naturvetare som säger att meningen med livet är att fortplanta sig. Mm. Se till att arten lever. Du ska, för dina gener ska leva vidare i kampen om utrymmet mellan arterna. Det är liksom den grundläggande biologiska inställningen. Den andra, rakt motsatta, andliga, det är den som de flesta religioner har. Oavsett om du är kristen eller muslim eller hindu eller vad det är, så meningen med livet är att leva enligt Guds lagar, enligt Guds instruktioner och mening, och vara en del i hans eller dets plan för mänskligheten och planeten. Det är ju den vanliga historiska synen på livets mening, för att det ska gå dig väl i detta livet eller i nästa. Men jag tror att det som är det vanligaste sättet för oss här när vi talar om meningen med livet, det är ju inte den här stora grandiosa designen, utan det är ju: vad är det som gör livet meningsfullt att leva? Och det är ju väldigt olika för olika människor. Det kan vara familj och vänner, barn, kärlek eller något kanske mer banalt, shopping, träna eller vad det nu är. Som eller komma hit. Hobby. Ja, det var det som var ditt livs mening idag i alla fall, att komma hit. Och jag tror att i praktiken är det vi diskuterar. De av oss som inte är djupt religiösa diskuterar ju inte den här livets mening i liksom den stora planetära uppgiften att leva i. Men jag tycker att man, om man har... Då kan man göra en distinktion igen. Du säger att det är saker att tycka om sitt jobb, att ha trevliga vänner, att vara snäll mot sina barn, att sätta på sig en snygg trasa. Att det ska ge en känsla av meningsfullhet. Och då vill jag inte använda det ordet, för att det finns ju inget ändamål, inget syfte med att göra de här grejerna. Det kan vara trevligt och det gör livet glädjefullt, händelserikt, rikt på upplevelser, men att det skulle innebära någon mening, det vill jag inte. De flesta definierar nog mening ungefär på det viset, tror jag. Alltså, du lever det här livet, om du nu inte tror på själavandring. Du har bara ett liv. Och det gäller att göra det så bra som möjligt och så meningsfullt som möjligt. Och det kan vara någon person som går helt upp i sin hobby som tycker att det är meningsfullt. Men för inte meningsfullt. Ja, men för den personen är det meningsfullt. Men om jag tar något mitt emellan dina tre resonemang där, så skulle det mer vara att det biologiska, som ju handlar om att arten ska fortplanta sig och leva vidare. Ibland kan det vara ganska skönt att tänka så, för då betyder man inte så mycket, inte heller där man gör misstag och fel. Man känner att man är del i något väldigt stort, så det är inte hela världen om det här händer. Men gör du fel å andra sidan så skadar det dina barn i nästa led. Jo, men då menar man frågan var hur stort felet är. Men ibland kan man ju haka upp sig på saker där man känner, vad spelar det för roll i ett större perspektiv, menar jag. Det kan vara till och med en tröst. Ja. Men sen menar jag den här meningsfullheten som är, jag tror att när den är kopplad till religion så handlar det väldigt mycket om att försöka... Att religionen, jag tror den är ganska pragmatisk, att den ska få människor att göra gott mot sin nästa. Så att också att människan kan leva vidare och inte förgör varandra. Och då blir det meningsfullt att göra en god gärning. Fast det beror på vilken religion du talar om. Du har också religioner där liksom Guds mening är att du ska erövra och lägga under dig andra religioner. Så att det är ju olika religioner. Alla religioner har väl ett kärleksbudskap. Men det finns faktiskt vetenskapliga undersökningar i Sverige om detta med livets mening. SOM-institutet, alltså de som gör opinionsundersökningar, kom för 2 år sedan med en undersökning. De frågade stora delar av svenska folket, vad ger ditt liv mening och hur blir du lycklig? Vilket är inte samma sak. Nej, det är inte samma sak. Nej. Precis. Ja. Men det visade sig att det var rätt intressant. Det där som ger lycka, det var ungefär detsamma för alla. Det var hälsa, vänner, kärlek, familj och pengar faktiskt. Men vad som ger meningsfullhet i livet, det var väldigt olika för olika människor. Där skilde det sig väldigt mycket mellan olika grupper. Yngre såg mer mening i livet än äldre. Kvinnor såg mer mening i livet än män. Och välutbildade såg mer meningsfullhet i livet en lågutbildad. Då är jag som en gammal gubbe, då. Ja, ungefär. Ja. Nej, det var väldigt intressant, för det skiljer sig väldigt tydligt. Och vad ska man dra för slutsatser? Det är väl klart att unga människor ser mer mening med livet än de gamla, därför att de konfronteras ju inte på samma liksom. Nej. Och de gamla har hunnit bli nihilister som du då? Jag håller inte alls med, för jag tycker bilden är allt ifrån poeter till unga människor man möter som undrar, vad är meningen med livet? Det är ju den stora frågan när man är 15 på något sätt. 15, men, jag tror du säger din ålder. Nej, det var länge sedan. Nej, men alltså, jag tror att i den här undersökningen så fanns det en faktor då som verkligen gav mening med livet. Mm. Det var faktiskt inte barn, om ni tror det.
Men något närbesläktat, det är kärlek. Ja. Mm. Alltså, de flesta kära eller människor som älskar ser en stor mening i livet, nämligen att utveckla den relationen och se till att den leder till någonting. Det ger mening åt livet. Mm. Ja, och jag, det är som egentligen bara terminologi. Liksom. Jag skulle säga att det ger lycka, du säger att det ger mening. Ja, det är klart men frågan var ställd så i alla fall. Ja. Fast jag blir lite, man blir lite sådär, när man lyssnar på dig, Dominika, så känner man, hur kul är det att gå omkring och känna så där? Men det är inte kul. Nej. Men jag önskar att någon kunde göra så att jag inte behövde känna så. Men vem skulle det vara? Eftersom Gud inte finns. Jo, men det... och dessutom så här. Jag distraherar ju mig själv så mycket. Jag är ju aktiv på mitt arbete. Jag har barn i varierande åldrar. Mm. Jag har en ganska ny relation. Det är inte så att jag går och tänker de här sakerna på någon slags daglig basis. Men nu diskuterar vi det. Absolut. Det är inte så att jag går upp på morgonen och tänker min existens saknar mening. Nu jävlar kör vi. Så är det ju inte. Jag har ju alldeles för mycket att göra för det, såklart. Och jag blir Ligger i botten. Ja, det ligger i botten. Men jag blir såklart uppslukad av mina aktiviteter och det jag jobbar med och liksom mina vänner och vad de håller på med. Och naturligtvis blir jag liksom uppslukad av livets dynamik. Så att det här tänker inte jag på hela tiden, så att säga. Men nu pratar vi om det och då tänker jag på det. Mm. Men... vi ska nu sitta i en filosofisk rum och diskutera. Mm. Och tittar man på filosofin genom tiderna finns det ju massor med olika uppfattningar om det här. Du har Sartre och existentialisterna och säger det finns ingen gud, men det är upp till oss att ge livet mening. Det är en plikt nästan. Ja, du har nihilister som säger det finns ingenting. Liksom. Mm. Du har Schopenhauer och pessimistiska filosofer som säger livet är ett lidande, det gäller bara att inse det. Mm. Sen har du Freud. Han sa att det lönar sig inte att grubbla över livets mening. Grubblar man över livets mening för mycket så blir man prillig. Så du hittar alla... det visar bara hur svår frågan är att besvara. Faktiskt. Jag är en sån där, har varit ordningsfascist. Liksom ordning och reda ger livet struktur och lite mening. Och hade du frågat mig när jag var småbarnspappa så hade det liksom varit barnens uppfostrar att se till att det gick bra, att de landar bra och sånt där. I en del av karriären så var det liksom att göra karriär var livets mening. Så är det ju för många människor i karriären, att göra ett bra jobb. Men nu så och när är det tar slut så bara står man där och tänker... jag är så gammal, jag har hittat något nytt som ger livet mening. Jag är nyförälskad och kär och har en ny partner. Och det ger livet. Ja, kärleken. Mm. Det ger livet mening. Mm. Jag blir riktigt rörd. Att livets mening kan te sig så olika för en och samma person under olika faser av livet är också någonting som jag tycker är underbart faktiskt. Fast jag brukar ligga på morgonen innan jag kliver upp och tänka lite grann den stora frågan, fast den tar sig olika uttryck. Vad är meningen egentligen med livet? Och jag tycker det är att kliva upp och börja leva. Det tycker jag är så... jag hinner inte ställa den frågan till mig själv. Ofta blir jag väckt av en femåring, så att det går väldigt, väldigt, väldigt snabbt mellan sova och... inte sova. För jag tycker det är bra att stanna upp om man kan det, om man inte blir väckt utav en femåring. Men att stanna upp och känna efter att man fick en dag till. För det tycker jag är inte självklart när man tittar sig runt omkring. Det tror jag att en nihilist också kan uppskatta. Det är väl klart att jag uppskattar att jag är här trots att jag inte ser något högre syfte med min existens. Och kanske mer för att jag inte gör det. Jag uppskattar här och nu alldeles förträffligt mycket, men utan att behöva liksom tillfoga detta existerande någon liksom mening. Mm. Men jag uppskattar existensen väldigt, väldigt mycket. Jag önskar jag kunde få mer av dem. Mm. Det där som du sa, det påminner lite om Kierkegaard faktiskt, den danske filosofen. Han talade om att de flesta människor går igenom så att säga, mognadsstadier just när det gäller synen på livets mening. De flesta börjar kanske ganska materiellt. Man vill ha det bra, ordning och reda och mat på bordet och sådär. Men ju äldre och mognare och klokare du blir, desto mer strävar du efter någon sorts innerlighet. Att kunna se dig själv utifrån, se din plats i tillvaron. Och det där gränsar ju så småningom till det andliga. Mm. Jag tror att det är så faktiskt. Det blev bra slutord, Kierkegaard. Alltså, okay. Hörrni, tack för att ni kom hit. Välkomna tillbaka. Det var väldigt kul att prata filosofi med er. Jag skulle vilja säga att en del av meningen med livet är faktiskt att sitta här och få göra de här programmen, tycker jag. Och